Jag kan vara mamma. Jag skickar på Jorgen. Hon är på Jorgen. Oj, men jag kan inte. Yes! Gismet är ju att ha det bra i USA. Så han är inte här idag. Men det skulle gå bra då. Tror vi absolut. Hur är läget med er? Bra. Spelat matcher i helgen? Ja. Yes. Träningen idag blir ganska enkelt upplägg. Vi kommer börja med lite uppvärmning. Sen kommer vi ha en passningsövning. Sen lite engelsk kvadrat. Och sen eventuellt Arsenal om vi hinner och sen spel. Jag kanske ska lägga mig här. Ja men precis. Då kan man bunkra upp lite. Vi har fått en ny tjej i laget och man undrar ju bara spontant, vem är du? Ja, jag heter Emily Ojnas. Men där har vi redan en, så är de... Ja. Men vad är det som har hänt? Nej, jag har färgat håret lite grann. Du har blivit lite internationell då alltså? Ja. Ja, slut med den svenska looken. Ja. Sätt inte ner knät. Man är när man tar emot den. Antingen slår man väggpassen eller så väljer man att slå den själv. Alla förstått? Och det betyder att ni måste vara med på båda alternativen vid varje passning. Så om jag lägger en passning så måste jag vara beredd på att få tillbaka den. Även fast jag inte kommer få det alla gånger. Så ni måste vara verkligen på tå. Mycket bättre än vad ni har varit nu. Och kolla upp och prata. Vi testar.
Jag kör inget kvadrat eller vänligt kvadrat där nere. Tre lag. Ett som jagar. Ni är 7 stycken i 2 lag och 6 i 1 lag. Så 3 stycken in och jagar. Resten väntar i mitten. Alla har gjort den innan, va? Ja. Så jag bestämmer att svart börjar i mitten. Och så tar gul och ta med bollar ner. Alla jagar. Och kör aktiv vila med Hanna. Bobby står i ena laget. 7 mot 7. Gult mot svart. Röd. Ja, grönt. Varför säger du gult? Vad är det här? Ja, det blir bra. Gå igenom den. Ni kommer jobba tre upp med. En vid den här kolan. En längst ner. Jobbar i mitten. Kör man en minut var, för matchen är ungefär 3 minuter. Så den i mitten, springer, får passningen, tar den runt konan, lägger tillbaka. Och så rush. I en minut. Är du med? Finns det? Nej. 4 forwards. Ja, men jag kan. Jag har så mycket. Ja, vet du vad? Jag kör forward, ja. Jag kör här. Det tog jag. Thank you.
tyckte ni? Tycker ni skötte er jättebra? Något speciellt ni tar med er? Passning. Orientera sig, ja. Spelvänliga. Vi är nöjda. Väldigt kul att se nu den sista matchen här. Ja. Vi hittar varandra i båda lagen väldigt bra. Fast det var mindre yta än vad det skulle ha varit med tanke på många ni var. Jättekul. Så ta och jogga ner, ta med bollar. Och så lycka till att sitta och spela match i veckan. Glöm inte att stretcha nu. Ta ett varv, samla ihop allting och så samlas i en ring och stretcha. Jag menar så, jag menar.